Och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag åt folk så är det event här i Fortnite-världen. Om exakt, vänta, låt oss åka ner och kolla. Vi vet inte exakt hur lång tid det är kvar, jag tror att det är ungefär. Om jag ska gissa så skulle jag gissa på 5 minuter ungefär. Nu är det så här att Epic Games är smarta i vanlig ordning. De är smarta och gör så att de öppnar ett game mode som man inte kan dö i för att ingen ska missa eventet. Här har ni gått folk. 05:22, så det är alltså det är strax över 5 minuter kvar till eventet och det här game modet heter The Unvaulting. The Unvaulting heter game modet. Så vi kan ju nästan bara gissa på att det kommer hända någonting här med alla de här portalerna. Ah, nu sa jag portalerna och det, gott folk, är ju, det finns ju ingen säkerhet någonstans med att det kommer vara portaler. Det har bara varit spekulerat att det kommer vara portaler här som kommer ledas ut på andra ställen på ön. Och det vi gör nu då är ju naturligtvis att vi kolla här. Här är det fiender. Vi hoppar in i detta gameordet lite innan eventet. Bara så att vi inte ska missa någonting. Jag vet inte hur pass folk är. Det här är ju ett gameord där man ska få 200 kills. Så jag vet inte om folk bara chillar med att döda varandra. För att man inte ska komma upp i 200 kills innan de här 4 minuterna har gått. Men å andra sidan så tror jag inte man kan komma upp i så många kills på 4 minuter. Det har ju varit väldigt mycket snack om vad som kommer hända i det här eventet. En del säger att tiltet kommer försvinna, medan en del säger att vulkanen har fått utbrott. Och ska jag vara helt ärlig så har jag absolut ingen aning. Jag har inte sett att någon vulkan har fått utbrott, så det tror jag inte på faktiskt. Det låter däremot konstigt här. Nej, jag tänkte hoppa ner och lyssna lite här. Nej, 200 kills. De är uppe i 16 kills. Jag tror att vi chillar lite mer än vad de gör med killsen faktiskt. Jag tror inte ens att vi kommer komma in i... Jag tror inte ens att vi kommer hinna komma till 200 kills innan den här timen har räknat ner. 3 minuter kvar. Det känns som att det var länge sedan det var ett event i den här världen, gott folk. Gör det inte det? Jag tycker det i alla fall. Jag tycker som att det känns som att det var en stund sedan nu. Oj. Jag ska springa ner här. Springa. Jag ska sticka ner och lyssna. Ingenting. Alltså, game-modet i sig heter The Unvaulting. Alltså, jag har svårt att tänka mig att det här ska ha någonting med att tiltet ska försvinna. Jag menar, varför skulle tiltet försvinna utav det här? Eller hur? Hej, hej. Makes no sense faktiskt. Och sen är ju, om ni kollar på ringen nu. Jag kollade precis när Polske och de spelade ett avsnitt. Polske och Figgen är för övrigt med i mitt party här. Men de spelade precis ett avsnitt och då var ringen också precis på Loot Lake. Jag menar, om det inte hade varit... Det känns ju som att det bara har med Loot Lake att göra det eventet just nu. Annars hade ju ringen också varit kanske lite större. Jag vet inte, gott folk. Det återstår att se. Det är... Vad kan det vara? Ett par minuter kvar. Vi ska ta och sticka dit så att inte eventet börjar utan oss. Det hade varit tråkigt. Så, jag har faktiskt spelat in ett annat avsnitt idag. Där jag köper de här skinsen. Ja, ni fick ju inte se det nu eftersom jag spelade in detta före detta avsnittet. Så det kommer komma imorgon kanske. Imorgon eller övermorgon. Jag vet inte när det kommer. Då kommer ett avsnitt när jag köper de här skinsen och kör en annan typ av challenge här på kanalen. Hallå du? Nej! No! Inte mig! Oh. Hopp! Det är 1 minut kvar, gott folk. 1 minut kvar! Det var någon över oss där. Eller under oss. De har 60 kills till andra laget. Vi har 50. Det känns som att det är bara jag som inte skjuter någon här. Åh, åh!
Gott folk, såg ni, kände ni? Såg ni det där? Hallå, team? Vi kan inte skjuta längre. Vi har ingen hotbar. Vi har ingen vapen. Jag kan inte se mina mats. Man kan bygga dock. Okej. Okay. Oh, prepare for lag. Vad har jag för inställningar? Åh, oh, gud, hjälpe mig. Kolla borta på dem. Titt på dem där borta. Hon som står med sin rockring där, vad hon laggar runt. Vad tror vi egentligen kommer hända? Jag vill ju gärna tro att det... Ja, uppenbarligen så ser man ju att det är en stor grej som kommer öppnas här. Det ser man ju absolut. Men jag hade ju tänkt att de här små portalerna här skulle vara portaler runt omkring på kartan. Så här. En annan sak som jag skulle kunna tänka mig som hade varit riktigt, riktigt ballt är ifall de här portalerna hade varit till... Nu händer det att vi gott folk! Ifall de här portalerna hade varit till andra typer av säsonger. Att det var någon sorts time portal. Jag hoppar ner här då. YOLO! Fan, jag älskar såna här event alltså. Ej! Nej! Skojar du? Nu vet jag ju vad det är. Oh my god, det har ju varit snack om... Oh my god, det har varit snack om att man ska få rösta på ett vapen. Kolla vad det laggar. Det har varit snack om att man ska få rösta på ett vapen eller en typ av sak som ska få komma tillbaks till Fortnite. Vad är det här för någon hjälm? Gott folk, den här hjälmen är 100% någon sorts lore-grej. My god, det ser ut som Transformers-hjälm av något slag. Det har ju varit läcken länge att det ska, att man ska få rösta på någonting som ska komma tillbaks till spelet. Oh my god, alla vill ha tillbaks drumgun. Alla vill ha tillbaks drumgun. Och då har man fått välja mellan den här grapplehooken som har försvunnit. Man har fått välja på den här lilla SMG:n. Man har fått välja på bouncern och drumgunnen som egentligen också är typ en SMG-ish som var sjukt OP. Sen har man fått välja på flygplanet och svärdet. Svärdet är det en som vill ha tillbaks. Nej, det är ingen som vill ha tillbaks svärdet. Men jag trodde verkligen att mestadels av folket skulle välja drumgunnen faktiskt. Eller vad säger jag, bouncern. Men det verkar som att de väljer drumgunnen. Då måste ju Epic Games på något sätt räkna vart folk står och slår. Alltså jag vill ju ha tillbaks bouncern. Jag tycker ju inte att vi behöver mer OP-vapen i det här spelet. Jag vill ha tillbaks bouncern för den var lite rolig. Drumgunnen visst, i all ära, den gick och skjuta med den rackaren. Oh, gott folk! Oh! Ser ni? Kolla! Ser ni att det är rosa på de här? Men den här... Den håller på att tjätras, gott folk! Alltså, den håller på att gå i sönder. Oh my god, de är så jäkla bra på det här, alltså. Kolla på den. Den mätaren, när den går upp i toppen, då kommer säkert hela den här explodera och så kommer vi få tillbaka en drumgun i spelet. My god. My god, kolla på den. Den är snart trasig nu. Kolla, det var inte alls mycket som vill ha tillbaka, eller många som vill ha tillbaka bouncern. Jag trodde mängder skulle vilja ha tillbaka bouncern. Hej! Nu händer det saker här. Det verkar som att hela Fortnite-communityt vill ha tillbaka drumgunnen. Holy shit! Oh my god. Ah, vilket sjukt. Alltså, vilket sjukt röstevent. Holy fuck! Yes! Jag tänkte bara, det här kan inte vara hela eventet. Kolla gott folk! Kolla på den rackaren nu! Tilted Towers ryker nu. Nu ryker tilted.
Nej, det är retail! Nu ryker retail! Hej då, retail! Jajamän! Och sen ryker Tilted Towers. Jag tänkte, det kan inte vara hela eventet. Det kan inte vara hela eventet att... att man bara får välja vapen. Oh, hej då, Tilted Towers! Nej, vad var det som stack? Ah, oh, Polar Peaks! My god, tror vi att det kommer smälta nu, eller? Kommer det smälta och bli tillbaka till vanligt? Ah, rip Tilted! Talas, hej då! Talas! Åh, fy fan alltså! Holy shit! Det här, gott folk! Det är ju det här! Det är ju det, det är ju det här som har varit efterfrågat nu i... Eller inte efterfrågat, jo kanske lite efterfrågat. Men det har varit förväntat i så många säsonger nu att Tilted ska försvinna. Ända sedan rymdraketen så trodde man att Tilted skulle försvinna faktiskt. Det finns inget, det finns okej, det finns ett stort hus kvar. Åh herregud. Herregud. Ja, gott folk. Rip Tilted, vi måste nästan sticka till. Vi måste nästan sticka, hinner vi sticka till? Hinner vi sticka till Polar Peaks och kolla hur det ser ut där? Jag hoppas vi hinner sticka till Polar Peaks också. Nu gott folk. Nu återstår ju frågan om kommer lika mycket folk landa i Tilted Towers som det brukar göra, eller kommer folk separera upp till andra städer? Kolla här bort då. Holy macaronis. Rätt in i sidan på... Åh, hinner vi? Kanske eventuellt. Om vi flyger. Retail Row ser ju precis ut som Tilted Towers. Det är helt kvaddat. Helt trasigt. Hur ser vulkanen ut då? Ja. Ja, vulkanen håller på att spruta eld. Nice. Det är nu vi ser en drake som stiger upp på vulkanen. Gott folk. Ni vet att det låg två stycken ormar där nere va? I de här drakeäggen eller ormäggen. Tänk om det har blivit så varmt nu att de små rackarna kläcks. Vad tror vi om det istället? Jag hade nästan förväntat mig att det här skulle smälta. Jag hade nog nästan förväntat mig att detta skulle smälta. Då kan vi i alla fall säga att vi är ganska säkra på att det kommer hända någonting i framtiden i något sorts event. Ah, det här måste ju vara pre-eventet då inför nästa säsong. Säsong 9 börjar ju om 4-5 dagar. Det börjar ju om 4-5 dagar. Ska vi gissa på att det här rasar i säsong 9? Grov gissning bara. Ska vi gissa på att detta försvinner i säsong 9? Att hela skiten rasar nu. Nej, inte nu kanske, men i säsong 9 i alla fall. Vi måste ta oss tillbaka till Tilted. Här kommer figgen. Vart tog han vägen? Där han. Kan väl nästan... Jag skulle gissa på att allting kommer försvinna i alla fall. Eller kanske inte försvinna, men rasa ner i alla fall. Ska vi se om vi kan hinna till vulkanen här nu då? Retail Row är ju lika broken som Tilted. Alltså, kolla på det här. Det var sjukt länge sedan det var något event. Kan jag tycka i alla fall. Undrar om man kan gå in i vulkanen nu. Eller om det är helt låst. Nej, släpp förbi mig! Nej, det är... What? Vad är det för skumt, gott folk? Det ser ut som att det är...
Eller har du slutat spruta eld kanske? Ja, det sprutar inte eld längre. Det ser bara ut så från sidan. Ja. Okej, det är bara rök. Det är bara väldigt, väldigt varm rök. Nice, nice. Jag tänker vi bara ska springa en snabb ner. Eller springa och springa. Vi ska ta oss ner till retail också så ni får se alla olika i en och samma match. Alltså, gusche! Gusche! Folk har snackat om det här att de har vill ha bort tiltet så himla länge. Men aldrig retail row. Aldrig retail row. Jag har väl alltid mer eller mindre tyckt om retail row. Inte för att jag har hängt här så mycket, men det har liksom aldrig varit något... Men det här stället är ju broken nu alltså. Halva retail är i och för sig kvar. Halva är kvar. Halva retail är kvar här. Medan halva är... Oh my god! Ja, jag var lite rädd kan jag säga. Jag var lite rädd för att eventet där vi fick välja vapen skulle vara det enda med det här eventet. Det var därför jag trodde inte att någonting skulle hända med tiltet faktiskt. Det trodde jag inte. Eftersom slutringen här är över Looty Lake. Frågan är om man kan gå in i Looty Lake nu i efterhand. Här är det en pilbåge för de som vill ha. Hej, hej. Jag har 9 skott. Jag kan inte göra så mycket med dem. Är det vårat? Nej. Nej, man kan inte gå ner här. Frågan är då... Då återstår ju frågan, vad är de här portalerna till för? Då är alltså detta bara ett pre-event. Detta är ett pre-event för säsong 9. Okej, tiltet är borta. Gott folk, vad tycker ni? Vad tycker ni om att tiltet är borta? Lämna en kommentar. Och gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp också. Ska vi satsa på 2000 tummar och så blir det en hashtag RIP-tilted i beskrivningen. Eller i kommentarsfältet. RIP-tilted. Personligen tycker jag det är ganska gött att tiltet är borta faktiskt. Jag gör det. Jag har aldrig tyckt om tiltet, för alla har alltid tjatat på mig och landat i tiltet. Alltid tjatat på mig. Oj. Och jag överlever aldrig till... Kan du bara dö eller? Jag överlever ju aldrig tiltet när jag landar där. Så jag vet inte varför folk vill att jag ska landa tiltet. Hej hej. Jag har 4 skott till. Make him count. Hopp! Nej! Det såg ut som det var en träff dock. Okej. Men sluta förstöra våra byggnader, yo. JJJ111208. That name, though. Ohoho. Kunde varit en fin kill. Ja, det var någon som fick han. Ja, gott folk. Tiltet är borta. Ja, men kolla där. Kolla. Varför ser det ut som att det... Det där måste vara en bugg. Eller det måste vara en visual sak som det bara ser ut som på håll. Uppenbarligen så var det ju inte så. Ha, gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Skriv en kommentar. Vad tycker ni om att tiltet är borta? Själv tycker jag att det är ganska gött. Själv tycker jag att det är ganska gött faktiskt. Retail är borta också. Den tror jag inte folk kommer gnälla över så mycket. Men shit vad folk kommer gnälla över att tiltet är borta. Jag tror nog det. Själv tycker jag det är ganska gött faktiskt. Ja, rip. Vi ses imorgon gott folk. Ha det bra nu. Hej då.